kvällens Livet som Zlatan har Zlatan fått ledigt mellan de stora VM-kvalmatcherna för att få träffa en annan stor svensk idrottslegend som dagen till ära delar ut sitt stora stipendium. Nej, men absolut. Det ska bli riktigt roligt att träffa en tränare som faktiskt kan någonting av fotboll. Liksom. Ja, till skillnad mot där jag är nu, om man säger så. Zlatan! Gött att se dig idag. Jag är otroligt glad och stolt över att du är här idag. Pia, det är klart jag kommer. När Pia ringer så svarar man liksom. Det är ju ett gammalt djungelordspråk. Och så tar man med sig en kompis som man är barnvakt åt. Det är ju inte ett gammalt djungelordspråk, men så är det. Hoppas det är okej med dig. Absolut. Nej, men när Pia ska dela ut någon typ av pris idag då, så har hon bjudit in mig som gäst. Men alla fattar ju. Någon ska ju vinna det där priset, eller hur? Kan man få en autograf, kanske? Ja, har det långt med vissa. Självklart. Du, förresten, jag tänkte på det. Har du någon kritor eller något duplolego till grabben? Liksom? Han blir lätt uttråkad. Kritor har vi säkert, jag kan ordna. Ja, vad bra. Det är jättebra. Ja. Det är grymt. Ja. Hallå, hallå. Testing, testing. Hör du mig? Ja. Jag vill börja med att säga... Jag är glad. Kul att se så många här idag. Det gläder mig. Det så blir det dags för mig att dela ut årets Pia-stipendium! Och i år så går det till en väldigt speciell person. Inte bara för mig. Jag talar för många. Och det är otroligt stort att den här personen har lyckats ta sig hit idag trots sitt späckade spelschema. Absolut. Det är nära. Och nu ska jag läsa juryns motivering. Harry, lyssna på henne nu. Så här står det. He is great. Ja, precis. He is... Alltså han är... He is en jävligt god gubbe. Då är ni med mig. He is Bob Dylan! Nej, men du skämtar. Hallå? Nej, men det är klart man blir besviken. Liksom. Man kommer hit för att ta hem ett pris och sen så är det någon lallare som ser ut att ha bott under en bro i 20 år som får det. Pia, du får ursäkta, men du skämtar. Va? Liksom, what is the... Få hit den där elefantfiolen, liksom. Sådär, there you go. Kom igen nu, Isak. Nu går vi och knäcker tysken istället. High five för dig. Absolut. Nej, men vad fan, Isak. Vi snackar om det. Du måste ha fingrarna i handskarna. Annars så åker bollen emellan. Liksom. Fan, skärp dig nu.